över 200 års erfarenhet skulle man kunna säga. Valmet Corporations historia går tillbaka ända till 1750-talet. Och det var då ett litet rederi som grundades i fortet Viapuri på öarna utanför Helsingfors. I början av 1900-talet så kom det här rederiet att ägas av finska staten och det blev då en del av Valmet. Idag så är ert kundlöfte, har jag förstått, Forward. Och det ska spegla deras målmedvetna arbete för att kunderna ska nå framgång. Så här är vi tillbaka till kundperspektivet. Och att utveckla innovativa lösningar för framtiden. Och deras Moving Forward handlar om att gå framåt för förnyelse och att främja också hållbara resultat. Och det var ju med inledningen här på morgonen också, vi pratade hållbarhet. Och jag vet att Mikael Damberg kommer beröra det utifrån regeringens strategi också. Men Valmet har under flera år arbetat med Industrial Internet och jobbar nu på remote mot flera av sina fabriker. Så jag vill då välkomna Thomas Edström, Director Process Automation på Valmet. Och du ska berätta mer om den här snabba utvecklingen och sen vet jag att det kommer en till här och hjälper till på slutet av din presentation också. Ja, tack ska du ha. Tack för att jag blev inbjudna. Snabb utveckling, snabb presentation tror jag. Det blir 15 minuter vad vi håller på med. Det blir bara lite grann av vad vi gör. Och så kommer Lars Bergen från vår marknadsavdelning visa en VR-modell här. Så det blir teamwork. Så jag tänkte berätta liksom vad har vi gjort lite kort och vad gör vi nu och vad tänker vi göra framöver. Och eftersom vi har Sveriges största industriprojekt pågående här, Helios, så måste vi naturligtvis titta på den. Då tänkte jag att vi skulle gå omkring i den fabriken ett år innan den är verklighet. Och då vill jag också passa på att tacka SCA här. Här har vi noga för att vi får låna deras modell. Lite kort om Valmet då. Vad gör Valmet egentligen? Det kanske inte alla som vet om. Men vi levererar massa fabriker och pappersmaskiner. Och förenklat kan man säga att om du tar skogen och så stoppar in den ena änden så kommer du ut en pappersrulle i andra änden. Allting som vi gör där inne i den fabriken, det är Valmet. Så det är ganska mycket saker där. Och sen har vi automation och service som supportar den fabriken då. Nu är vi på ett universitet va, så då tänkte jag att ja, Valmet i världen först här. Är vi ett globalt företag, vi har 12 000 anställda, våra globala kunder. Den största organisationen och det är ju att det är ett nordiskt företag i Finland, Sverige. Så de flesta jobbar här i Europa då. Man kan säga generellt om man lär sig någonting om skogen att ofta så är massa fabriker som vi jobbar med i Sundsvall, de är där skogen finns. Så i Brasilien finns det mycket skog, då byggs det mycket fabriker där, men pappersmaskinerna är där kunderna är. Det är ju på ett universitet så måste man ju ta upp lite vad vi håller på med forskning och utveckling. Vi har ju 16 stycken forskningscentrum. Vi är ägare av 1400 patent. Valmet i Sverige sa att vi var från 1700-talet. Vi brukar säga att vi startade vår verksamhet här i Sundsbruk 1860. Och fortfarande kvar på samma ställe. Vi har 1500 anställda runt i Sverige på 6 orter. Här i Sundsvall så är vi då 500 stycken som jobbar. Och vi har väl ungefär 100-200 konsulter beroende på beläggningen. Okej, vad har vi gjort då? Det nämndes ju det här med digitalisering med industrin. Det är ju någonting som vi har hållit på med jättelänge. Så i sig så är det inte någonting nytt då. Så jag tänkte ta då. Men utmaningen som vi ställer för som leverantör av en massa fabrik. Det är ju det ena det är att hur säkerställer man en snabb uppstart? Det är otroligt viktigt. Projektet håller på i 2 år. Sen kanske kunden har en ny personal, en fabrik, ett nytt styrsystem, en ny process. Om man tänker sig en sån här stor fabrik som Helios då. De har ungefär en intäkt på 500 000 kronor varje timme. Då förstår man hur viktigt det är att det kommer igång snabbt.
Den andra utmaningen som ställer oss är att man bibehåller produktionen över tid då, och kvaliteten på den. Och om man inte gör det, om man har en dålig styrning eller dålig kunskapsnivå bland operatörer och processorskunden, ja, då tappar man helt enkelt lönsamheten över tiden. Så de här två sakerna, det är det vi har fokuserat historiskt på att lösa. Och en produkt som vi jobbar med då, det är processsimulatorer. Det är väl närmast att likna med flygsimulatorer, så den används ju främst för utbildning av operatörer, processer och kunder, men det används också för att testa ut styrsystemet innan det tas i drift. Den där processsimulatorn, det där har blivit så viktigt att kunna förstått det, så idag om man gör en större förändring i fabrik, så då handlar man nästan alltid en processsimulator. Andra produkten för att stödja våra utmaningar, det är att optimera processen. Och det kallar vi överordnad styrning. Och egentligen en överordnad styrning, det är för att förbättra miljön. Vi pratar om hållbarhet här. Främst försöker styra. Kunde ha ett visst krav på kvalitet och produktionsnivå. Och det vi försöker göra, det är att minimera kemikalieförbrukning och energi. Sen där är det beroende på varuprocessen, vad som är viktigast. Vissa kunder är med vatten jätteviktigt, och då måste vi styra mot att ha lite vattenförbrukning. Så de här två sakerna, och som hon nämnde här till att börja med, så har vi hållit på med industriellt väldigt länge. Vi har till exempel 350 stycken överordnade styrningar, processoptimeringar runt i världen. Vi har 520 uppkopplingar mot kunder. Men det som är intressant är att vi har egentligen bara 90 avtal. Och det är lite tråkigt, och jag vill komma till det då. Så vi utnyttjar inte de här uppkopplingarna riktigt. Men helt plötsligt så hände någonting. Och det kan vi säga, det var förra året. Alla började prata om IoT eller Industri Internet. Eller tyskarna pratar om Industri 4.0. Och de flesta runt i världen hos våra kunder pratar om Industri Internet. Va? Och det är ju... Då börjar vi få förfrågningar från kunder. Då säger de så här, ja men vad har ni för Industri Internet för våra maskin? Jaha, men vad vill ni ha då liksom? Nej, det visste de inte. Men de skulle ha Industri Internet. Det är ju liksom viktigt, för det är det som gäller. Och då kan man säga att varje företagsledning då förväntas göra någonting inom Industri Internet eller IoT. Men kom det en rapport samma år från PwC där man gjorde en analys här då, som egentligen bekräftar den undersökningen. Det vill säga, det som saknas, det finns ingen digital kultur eller kunskap inom våran bransch i företagsledning. Och jag tror att man behöver den digitala kulturen innan man kan börja göra någonting och förstå vad det ska användas. Och det, i och med att man inte har kunskapet, så ser man ju inte vad är ekonomiska fördelarna. Varför ska vi göra det här? Vad ska vi tjäna pengar på? Och då har vi också det här att börja sälja tjänster istället för maskiner. Det är lätt att sälja maskin, man levererar en plåtbit och så får man betalt. Nu ska vi börja sälja tjänster. Har vi inga affärsmodeller för det heller. Så det är egentligen en ganska stor förändring i vår bransch där. Det här var alltså 2016 man gjorde den analysen. Men vad är det som har hänt nu? Nu är det ju helt nya idéer som gäller. Alla vill ha någonting inom Industri Internet, och en ledningsgrupp vill ju visa på handlingskraft då. Och det bästa sättet att visa på handlingskraft, det är att göra någonting inom Industri Internet. Och jag som har jobbat i den här branschen nu i 20 år har ju tyckt att vi borde göra det här i alla år, va? Men nu kan jag säga äntligen är vi där. Så jag tycker det här är fantastiskt. Så jag vill påstå att jobbet inom automation har aldrig varit roligare än det är nu. Det är så jäkla mycket som händer.
Så vad gör vi för någonting då? Jo, vi börjar jobba med något som kallas cloud computing eller big data. Det vill säga, det finns jättemycket data där ute som nämns tidigare här. Och det är att ta hand om den befintliga data och göra någonting mer av den. Att göra analys av datat, och det gör vi det i molnet. Då. Så det är de första produkterna som vi jobbar nu och som vi säljer till kunder. Sen jobbar vi också lite mer framåt då, och vi kommer att titta på vart det är till modeller. Och där finns det jättemycket att göra. Sen augmented reality, det är någonting som vi inte har kommit igång om än, men det ser jag ännu större möjligheter. Det är riktigt spännande. Så Lars då från vår marknadsavdelning kommer att visa det här med virtual reality lite mer i detalj hur det fungerar så. Alla nya digitala lösningar vi gör, jobbar vi med nya affärsmodeller som alla bygger upp på remoteavtal. Det är form av licensförfarande. Tänkte jag ska titta på ett exempel då. Hur vi hanterar det med big data. Det här är en tvättpress, twin rollpress som vi kallar den. Det är liksom hjärtat i våran leverans. Och det är en tvättapparat. Och då för att man ska förstå den så står det finns en valsar här. Och den fungerar så att de här valsarna roterar mot varandra. Och då kommer en massa in här i mitten. Så kläms den mellan valsarna. Och den här massan den har en massa konst kring 7%. Och så avvattnar man tvättvätskan ur den här massan som har över 30% och kommer ut. Och då går det ut genom de här hålen i den här valsen som man inte ser. Det är tusentals hål som tvättvätskan ska förträngas ut genom. Och då, vad vi gör nu då, det är att liksom göra en djupare analys i molnet kring processen och mekaniskt då. Så för att den här maskinen ska fungera bra och ha en effektiv tvätteffektivitet så måste alla de här hålen måste ju vara öppna så vätskan kan förträngas. Den här formeringen av massan måste vara jämnt formerad. Det får inte vara så att det saknas massa någonstans. Då tappar man tvätteffektivitet. Sen måste den här tvättvätskan finnas över hela valsens längd. Det är många saker och betingelser. Om man tittar på allting det här så att det fungerar perfekt då kommer den här maskinen jobba bra. Och när den jobbar bra, det innebär att vi förbrukar mindre kemikalier och vi sparar på miljön. Så det är viktigt. När det gäller mekaniska underhållet då handlar det väldigt mycket om att prediktera när saker och ting kommer att gå sönder så att vi undviker oplanerade stopp. För de vill vi inte ha som nämndes tidigare. Jag tänkte att jag skulle titta lite närmare i detalj. Vi har en funktion som heter scaling här. Och man kan översätta den där scalingen att man sätter igen de här tvättvätskehålen i valsen. Om man tar det här så då gör vi linjär regression på trågtrycket. Och det här trågtrycket här, det går upp. Det ökar om de här hålen sätts igen. Och då kan man detektera det då, om den här lutningen. I det här fallet är det en väldig vals som har satt igen ordentligt. Då. Och det här är ju ingen avancerad funktion att analysera. Men det har ett väldigt stort kundvärde. För har man det här problemet, då får man en sämre tvätt. Samtidigt ett väldigt långsamt förlopp så kanske kan ta 2 månader. Därför är det också väldigt svårt för operatören att detektera det här. Och då är det bra. Operatörerna byter skift och jobbar en dag som kanske kommer tillbaka ett par dagar senare också. Det är inte så lätt. En annan som för den här funktionen är att vi vill att man kör den här maskinen. Så ska förhållanden mellan koncentrationen på massan och flödet det ska vara inom den här gula rektangeln. Om den är det då kör man optimalt. Om man där tänker sig att den här rektangeln flyttar sig hela tiden också med tiden. Och tanken med alla de här systemen vi gör för att analysera och informera det är samtidigt så talar vi om en action. Vad ska operatören göra? Det nämndes tidigare här från Boliden att,
att det är ju inte att ta bort gruvarbetarna, i samma här. Vi lär operatören att bli bättre, så då kommer det här lysa grönt hela tiden att processen går bra. När det gäller prediktering av maskindelar, ett exempel här när man vill se hur lång är livslängden. Det här är liksom ett tankesätt som försöker anamma väldigt mycket när det gäller att prediktera underhåll av reservdelar. Det är att kunden önskar, de vill ju veta, helst vill han att den där valsens livstid ska vara så lång som möjligt, men framförallt vill de kunna prediktera den. Och vi gör då, då gör vi en analys av en vals livslängd och sen använder vi den modellen för att sen styra driftsparametrarna. Så att vi når den livslängden som vi önskar. Så här nere är exempel. Här har man då kört i 15 dagar. Och sen är prediktionen säger att ja, den här valsen den räcker 10 dagar till. Men vi har fabrikstopp om 15 dagar. Det här går ju inte. Det måste stanna 5 dagar tidigare. Och då, ja okej, då styr vi med andra driftparametrar. Så kan vi ha stoppet här till kundens anpassade fabrikstopp. Det är lite tankarna. Då tänkte jag att vi Lars ska prata vidare. Vart en kvart där tror jag. Vad funkar den här då? Jag bara trycker till höger. Ja, tack. Hej. Ja. Jag ska ha den här biten med VR och du sa att vi har inte börjat med AR än, men det har vi faktiskt gjort i Finland. Jag tror att de flesta vet skillnaden med VR och AR. AR, augmented reality, VR, virtuell verklighet. AR, du befinner dig i miljön och får en förstärkt bild av miljön. VR, du befinner dig inte i miljön och kan på så sätt se den miljön då. Så att man har ett par sådana glasögon på sig på VR. Och man kan då få ta del av den här virtuella världen. Hur funkar det här då egentligen? Vi har massor med 3D-objekt. Det här är något som är ritat i SolidWorks. Vi kan ta objekt från PDMS eller från nästan vad som helst då, in till våran då VR-scen. Jaha, kom den där bilden nu? Så, det var bättre. Källmaterialet. Miljön baseras på underlag från projekt- eller konstruktionsdata. Det vill säga att det kan vara konstruktörens jobb, det kan vara rörprojekteringen, det kan även vara, vart har vi den här trucken som åkte, den Boliden-trucken, att den laserskanning som du tar in i den här miljön. Just det här exemplet som vi ser här, det är, kommer från SolidWorks och från ProEngineer. Och den här modellen som körs, som är här, den kommer gå på mässa i Tyskland då, där man då får ta del av den här maskinen, hur det fungerar. Idag, där vi är nu då, så kan vi följa eller bryta naturens lagar, det vill säga vi kan ta del av den här modellen så som den ser ut, med interaktion, med förflyttning i det här. Och de stora problemen vi har här, det är att hur förflyttar man sig i modellen och vilka objekt ska man kunna interagera med? Det är användarens problem. Den här effekten som av alla de objekten vi ser här då, de har ju sin data som kommer från projekteringsprogrammet eller från CAD:en eller vart de nu kommer ifrån, där de har ett data så att i framtiden då, mål att nå realtidsdata, det är att den maskinen kan bära med sig data ända från projekteringsstadiet, det objektet. Och vinningen där, det är ju att vi kan få med oss all data hit. Och då är sen frågan, vad gör man med den då? Jo, jag kan veta hur mycket den väger, jag kan veta vem som har byggt den här, jag kan få reda på vart metallen kommer ifrån nästan. På de här grejerna, när jag går omkring och tar på saker. Alltså. Ja, den här den kom därifrån. Så att all den datan kan bäras med i modellen. Men det kommer vi till sen då. Och vi kommer även då till fler användarmiljöer. Det är att, liksom den kommer på slutet. Helios,
den här anläggningen då. Det är, här är våran del av det här Helios-projektet. Och det är ett väldigt stort projekt och det är många som är inblandade. Vi har våra värsta konkurrenter med, Andritz. Vi har en Peab med och bygger på det här och så är det vi som är med på det här. Men det här är våran bit av det här och den här scenen, det är den vi kör här. Jag vill ha en frivillig. Ja, kom. Du ser så frivillig ut. Har du provat det här någon gång? Nej. Ja. Så att det här är ju tyvärr då inte så publikt. Man tittar på det här inne. Och vi är ganska många här. Ska jag berätta vad som händer? Vi vill bara se hur du upplever det. Därför att sen när vi är klara med det här idag, om någon är ute här, då flyttar vi de här grejerna dit upp. Så att när ni får tid sen och känner att ni vill komma och prova, så kan ni komma dit upp och prova den här scenen så här. Så nu hoppas jag att det ska fungera. Så jag trycker på escape där. Så. Jag börjar. Ja, du kan försöka få på dig brillorna. Ja. Så. Så. Ska du få en sån här av mig också. Så. Här. Vänd om lite grann. Ja, vär dig själv. Jag säger till när du ramlar ner från scenen. Den här. Ja, ja, lugn. Den där, om du håller in den knappen, trycker ner så får du en om du håller den nere så kommer du få en pil. Ja, då teleporterar du dit bort. Om du vänder dig omkring lite grann så vi ser vad som händer. Det finns många tekniska problem med det här. Det här är en teknik som har funnits länge egentligen. Skillnaden idag är att den är tillgänglig. Vem som helst kan alltså gå på stan och köpa en sån anläggning, gå hem, ta sin modell, 3D-modell, ta in det här och få det att fungera hyfsat. Det ser bättre ut i glasögonen än vad det gör på skärmen faktiskt. Ja, nu är du i trappen. Och det här är locomotion-problemet, alltså att bygga system så att man kan röra sig på ett bra sätt i det här. Det är inte alls särskilt lätt, men det finns mycket sådana här mänskliga tankar som man måste ta hänsyn till när man bygger sånt här. Ja, jag är här, men jag är en liten bit fram. Så det går som du också. Ja, du kan röra dig 3x5 meter ungefär. Men vet inte hur du ser. Nej, vänta, stopp. Det är tvn där. Så. Ja, så att man ser kul ut också, det är roligt. Ja, nu är det alltså inuti maskinen, då är det frågeställning som man måste göra när man ska skapa sina scener. Ska det finnas möjligheter att vara inuti sakerna eller ska man inte kunna vara det? Ska man bara vara utanpå? Så man bygger vägar där man ska kunna röra sig och rörelsemönster på hur det ska gå till. Var ska du ta vägen nu då? Ja, plippa åt något håll bara. Sikta åt något håll och så plippar bara dit. Ser du? Nu kom du ut. Ja. Nej, så att om du står still där. Man skulle kunna tänka sig att håll huvudet still också. Den här ventilen här borta. Där, nej, stopp. Nej, just det. Den där då till exempel. Det finns objektdata på den där. Och då vill jag koppla det mot den här killen från SKF som var här. Om det här hade varit lager och det här hade fått ett larm på det lagret att det gått varmt. Och så är det... förlåt, jag glömt bort vart barnbarnet heter som var 2 år nu. Men den här fabriken är byggd idag. När det barnbarnet fyller 18 och larmet går på lagret. Han har inte varit med när fabriken byggdes. Han får larmet. Lager 47 går larm, går varmt. Och vart fasiken är det i fabriken? Då kan han gå ut och liksom kolla. Det lyser det där. Det är jag. Det är jag som går varm. Kan han hitta igen det så kan han byta det. Enkelt. Det är framtiden, vi är inte riktigt där. Så, jag tror jag är klar. Jag har inte mer tid på mig. Så det kommer finnas där uppe sen. Ja, det är skitcoolt. Jag sa att vi gjorde dataanalyser på befintlig data. Det är samma sak här. Vi har jättemycket information i olika system. Och framgångsfaktorn här är ju att använda den befintliga informationen. Så vi inte behöver skapa nya modeller. Ja. Har vi någon fråga från publiken?
Då vill jag ju bara verkligen uppmuntra er till att sen när ni har fika om ungefär en halvtimme så där, så kan ni ju passa på att gå och testa det här själva. Men en fråga egentligen på det du nämnde också. Vi pratade lite grann på förmiddagen om vad det är som har drivit den här digitaliseringsutvecklingen för olika företag. Och du var inne på det lite grann, okunskapen möjligtvis hos de som leder och de som styr, kontra att man nu från liksom kundperspektivet börjar efterfråga någonting som man inte riktigt vet vad det är, men man har hört att det här borde man ha. Ja. Vad är det som har drivit er? Är det båda de här tillsammans eller vad, att det nu händer? Ja, först och främst så måste ju företaget, som jag pratar om kunskap, okunskap och företagsledningen, det gäller ju hela branschen och alla parter, inklusive oss då. Så det måste ju finnas en drivkraft i företagsledningen att det här ska vi jobba med. Och förstå att det här är framtiden. Men visst, kunderna styr oss, så är det. Men det är en kombination. För jag tänker, det är också det där med kunskap och vilken typ av kunskap och hur ska man kunna ta till sig det här som företagsledare? För det är ju mycket man ska hänga med på. Och det här kan ju kännas lite tekniskt. Ja, men om vi säger för våran del så är det bästa ställe att vara på Sundsvall. Ja, men det här är ju Klondike för det IT, va? Här finns ju massor av kunskap. Hur många partner som helst har jobbat tillsammans med sig. Jag är inte orolig för det. Utan det är nog mer fantasin som sätter stopp för oss vad vi ska göra. Och då blir det möjligtvis det här med, som också pratar om, teamwork och openness, att liksom man är öppen med information med varandra, hjälps åt för att vara en del av den här revolutionen som det ändå är. Och ni hörde där, ni som tittar live här, att Sundsvall, här är en fantastisk, och Sundsvallsregionen får vi säga också, finns en massa kompetens, eller hur? Ja. Absolut. Ja. Då ska du få en liten gåva av mig också såklart. Ja. Jättestort tack att du är här med oss, så vi får se Hanna springa iväg här med grejerna. Det här är en. Gömmer sig bakom bordet. Okay. Tack så mycket. Tack så jättemycket.